Hej, Peter Karlsson här, vd och medgrundare till Invi. Invi Labs är ett bolag, en tech-startup, som har en patenterad metod för att träna upp hjärnans koordination av ögonen. Vi har utvecklat denna under 15 års tid och gjort studier tillsammans med Karolinska institutet, Linnéuniversitetet och Gävle högskola. Den här träningen är till för dig som kämpar med att läsa. Du kan lida av att det går långsamt när du läser, att du inte orkar läsa mer än 10-15 minuter i taget, koncentrationsproblem, att du blir trött och anstängd i ögonen. Men det kan även fungera för dig som bara vill läsa snabbare och inte känner igen dig i något av de här problemen. Det fungerar även där. Det vi gör med vår träning är att vi tränar upp hjärnans koordination av ögonrörelserna. Och varför är detta viktigt? Och givetvis får du en bättre synskärpa, då ser du bättre. Men den andra biten som kanske är ännu viktigare, det är att ha en liten störning på ögonkoordination så kan den förbruka upp till 80-90% av tillgänglig energi på hjärnan på bara 10-15 minuter. Med följd av att du läser långsamma, inte orkar, blir trött och så vidare. Så ögonkoordinationsträning är någonting som kan göra väldigt stor nytta om du lider av de här problemen. Med så lite som 15 minuters träning 4 gånger i veckan spritt över 12 veckor så får du förbättringar för livet. Och det som är otroligt roligt att se det är de förbättringar våra kunder har fått. De har minskat sina samsynsproblem, ögonkoordinationsproblem med i genomsnitt 44%. Och det i sin tur har då lett till läshastighetsförbättringar på 66% i genomsnitt för alla. För de personer som har tränat med dyslexi eller lässvårigheter så har den här förbättringen varit en bit över 100%. Vi har även sett som personer som har kommit upp i flera 100%, upp till 800% förbättring i läshastighet. Och de som har förbättrat sig minst ligger på 15%. Men 15% kan också vara mycket. Om vi en vanlig arbetsdag antar att vi tillbringar 4 timmar med att läsa och göra närarbete på skärm och annat, så motsvarar 15% förbättring att man skulle kunna frigöra upp till 3,3 arbetsveckor om året genom att bli mer effektiv tack vare en bättre ögonkoordination. Så det är en fantastisk utväxling på 12 timmars träning spritt över 12 veckor. Känner du att du vill läsa längre, lättare, få bättre koncentration, då är Invi någonting för dig. Passa på att träna, ta chansen. Tack.